Sonny Hansen, ja, dubbelt gotlvänner så ÖIF må vi säga. Klockan. Tack för det. Ja, att det är ju är vart du skeptisk runt det där eller följde du allt vad det går något när det går. Ja, vi har haft rätt gott tack av dem allt var faktiskt. Vi då nu hade känt det dusten spel mot dem. 8:e. Men då vann ju alla. Så ja, alltså man är ju tryckt på prata men det är tar det inte annat att spela för att man vinner det. Så tar det där ut ja. Så vi visste då är när tar för att komma in allt vad det orskar. Så svarar man just nu Boban han är Jesus som är jar det han fick kramp i det så. Är det ganska så att press och Mjölner var ganska större än tyckte med det. Ja, alltså vi hade så finns en chans att säga att tar vi en annan chans att säga för tapp då. Och så hade vi väl fördel av det där hemmabanan så. Ja, press är att timon det tar kom inte täta. Så var det gjort. Nu är det nog länge sedan. Det var så renare i landskapet i alla vägen Jackson och till nog länge sedan det visste att det skulle visa FN-finalen där. Det har varit så ringt att motivera män till att vara uppgira i något att det skulle vara. Nej, det blir otroligt lätt. Jag har första mans väl vändning nu länka samliga tog att det mötte uppgåra i Johannesburg. Så det man säger att männen visste att Jave allt ska komma för att det ska locka sig och ta gör det så. Ja, hur ser ut vi framhållande samstarv med Theo och ÖIF? Nej, det är inte mer. Det är allt från tog för vecka. Kan en timme gå där ska vändning så på till och från vändning så 5 timmar för vändning det för näck. Man är familj och så att det chans att gå kom så är den som skilter upp nu. Så Färjebys ända då toppen och ner så ungefär. Ja, nu har jag prövat vi brödbunnar vi ÖIF. Vi har vunnit gott för som för som vänner och så. Jag kan de stäba kampen för som vänner så det var stort det. Ja men ända för tack och hjärtligt lycka. Tack för det.